Hej, hej. Idag ska jag såga upp lite 25x250 ur den här stocken som ligger här. Och jag börjar som vanligt med att rulla in stocken. Om man tittar uppe i vänstra hörnet så ser man en tid som rullar på. Och det är för att visa hur lång tid det tar ifrån att jag börjar ladda in stocken till det att den är färdigsågad. Och kameran får idag åka med stocken in. Och som vanligt, prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen så blir jag himla glad. Måste man vara lite försiktig så att inte stocken rullar över kanten och far in utav sig själv. Och här lägger jag i ordning stocken så att jag ska ha den rak. Och här åker den in. Vi får hoppas att den överlever rullandet. Stocken väger lite snett men det klarade sig precis. Så nu är den inne i sågverket, ska bara upp på sågen. Och det var kilen som är till för att lyfta stocken i toppänden, men den använder jag också för att bromsa stocken så den inte rullar okontrollerat in. Då ser man att det har gått 2 minuter och stocken är fortfarande inte riktigt på plats. Så det tar lite tid att få grejerna in. Det är väldigt mycket kvistar på stocken för den har stått lite uppåt, så att gott om kvist är det. Så, där var stocken på plats. Nu ökar vi till 8 gånger hastigheten, men det gör även tidtagningen där uppe. Och som vanligt börjar jag med ett ganska tunt första skär och här ser man hur otroligt ojämn stocken är. Rör knappt i framänden och en ordentlig klump i bakänden. Här lägger jag en vanlig ovanpå, men det blir inte mycket att ta hand om. Det är alldeles för stor breddskillnad på dem. Andra skäret så är stocken fortfarande upplyft i framänden för att kompensera för att rotänden är ju så mycket tjockare. Och även denna gången lägger jag ett snålt första skär. Och ett skär tar ju ganska exakt en minut. Och så flippar jag över för tredje skäret och tredje skäret sätter ju som sagt bredden på stocken. Jag flyttade fram den lite också så att den ska ligga med stöd på första biten av stocken. Och när man sätter bredden på stocken så får man ju avgöra lite om hur djupt man ska såga så att det blir någonting att få ut ur stocken. Så första skäret här lägger jag på 275. Och så nästa skär är väl en 25 cm längre ner då. Så att jag har 250 kvar av stocken. Och jag räknade fel så att det blev inte en 25 utan den blev mycket tunnare. Den var 15 mm tjock. Och det åker ut, det blir ved sedan. Så, nu börjar jag skiva upp den
Och då lägger jag mig på en höjd som är delbart med 25 och så skivar jag ner till jag kommer till botten. Nu har jag satt bump-upen på den nivån som var på stocken i början. Så jag kommer inte att lyfta av bräderna allt eftersom. Och det är nu det faktiskt blir lite produktion när man inte ska hålla på och flippa och vända utan bara kan såga. De översta två bräderna har lite vankant på sig, resten blev rena. Så, nu har jag sågat i en halvtimme. Och denna stocken gav 8 hela bräder plus lite vankant. Så med inladdning och så tar det cirka 4 minuter per bräda och då är bräderna här 3,20 långa, 25 mm tjocka och 250 mm breda. Så nu slutar jag ta tiden. Det här är ju normalt, hade jag inte gjort detta för en stock. Men nu backar jag in en kärra med min gamla MF35 och lastar på bräderna där. Det är en underbar dag idag. Det är, börjar bli lite höst i luften, men det är 18-20 grader ute. Så det är en helt perfekt dag. Och för att stapla brädorna på kärran så behöver jag lite strö. Och jag har en hel bunt med strö uppsågade här, så det är bara att hämta. Då börjar avlastningen av bräderna. Och normalt lägger jag ströna med ungefär en meters mellanrum. Så på 3 meters bräder så blir det då 3 strön. Och själva upplägget skulle ju egentligen ha räknats med i tiden, för det blir man ju tvungen att göra även när man kör flera stockar i rad. Så, och här har vi resultatet. Utav den stocken fick jag ut 8 stycken hela brädor och en vankant som är så pass så att den inte får räknas som en hel bräda. Det var allt för idag och som sagt, prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-lampen. Tack och hej!